bara låta den sjunka. Den vänder nog, tror jag. Håll kvar flugan där nere, för den kommer ju tillbaka nu. Nu vänder den. Låt flugan sjunka ner. Jag vill få tajtare lina. There you go. Very good. Ta upp den på räkten. Inga finesser med att ta han i munnen eller något. Jävlar, den bara simmar neråt. Nej, jag bara drar upp han. Lyft upp han. Det är mat. Alla tider. Fan, vad bra film det här. Nu fick jag med hugget perfekt. Usch.